Hallå, jag heter Erik Gunnan. Nu ska jag visa hur man på enklaste sätt sätter på sig ett Wallanders-bälte. Först jag börjar med att jag tar tag i spännet. Sedan för jag in andra änden av bältet i spännet och loopen. Sen kan jag justera bältet hur hårt jag vill för att få det till den hårdhet som jag vill ha det. På ett väldigt enkelt sätt. Och när jag tar med bältet så drar man ut spännet. Så åker det av enkelt. Sen så upprepar vi det en gång till. Jag tar som sagt tag i spännet med min vänstra hand. Sedan får jag in änden i både spännet och loopen. Sen kan jag enkelt spänna åt bältet så hårt som jag vill ha det. Och sen har man bältet klart för att dra tunga marklyft.